är det här för tokigt? Vad har du en fin låda? Ska vi bygga med Smart Max? Vad ska vi göra för något idag då? Den där. Som är på första sidan. Ja, ska Kalle också vara med? Och bygga. Får han det? Det är någon risk att han kanske gnager på någonting. Ja. Vi får nog ha stora syster som hämtar han. Fanny, hämta han! Men, vad har ni nu för låda här? Vad heter det? Max. Ja, Smart Max. Smart Max. Precis som ditt namn. Vad ska ni bygga för nå då? Kolla! Sitter de ihop? Mamma. Ja. Det här blir mamma. Ja, vad blir det där? Oj, vilken lång en. Och ser du vilken grej som stora syrran gör då? Tror du att den kommer att hålla sig? Du har sett så fin den blir. Ha? Oj! Nu är det bara för att du bygga. Ska du bygga en bil? Nej. Inte det? Den här. Hmm. Nu tror jag Fanny bygger en bil. Då måste jag göra upp en bil. Hjälp oss åt att sätta i bilen. Mm. Nu blir det nog en liten bil här. Och vad håller du i då? Är det taket? Ska jag ta på det då? Men nu är det klart i klassen. Om Fanny håller sådär så sätter du på taket då. Så blir det en riktig racerbil tror jag. Är det två bilar nu? Va? Så. Och så har vi en. Vad är det där då? Rörskana. En rörskana. Vem ska åka där då? Ja. Hoppsan. Nu måste ni laga lite. Klupp. Men kolla nu. Då kör vi. Då kör vi. Ser du? Åhå! Oj! Fanny! Oj! Vad långt han får. Nej! Han kraschar! Där! Mhm. Ska de tävla nu då? Nu hamnar de där på korgen. Nej! Rörskanorna har vi satt fast här va? Snart det så. De tävlar då bilarna. Oj, de körde ihop. De kommer med en. En gång till. Oj! Och nu vann den blåa. Vad ska man fan göra för nå? Är det en fisk? Och vad är det där då? Är det ett öga eller vad är det? Ja. Jaha, okej. Okay. Nu säger jag att det är en fisk. Jaha. Jag vill inte vara med dig. Är det inte? Får jag driva? Vill du riva? Får jag det? Med händerna. Mm. Där får du. Varsågod. Nej, jag kan inte. Ja, vad är det när du river? Försiktigt kan du riva. Kom igen. Ska vi plocka in dem i den där sen igen. Oppsan!